tränar du eller skulle vilja träna mer, så är det ju så att kosten spelar stor roll. Den spelar alltid roll, men den spelar särskilt stor roll om man, ju mer man tränar egentligen. Och där finns det mer att tänka på att man bara ska äta proteiner, vilket många pratar om idag. Så där finns det mycket som vi kan göra för att påverka både prestation och resultat när det gäller träning, och egentligen på alla nivåer. Du är vad du äter, finns det ett uttryck som heter, och det tycker jag stämmer väldigt bra. Tänk dig att du tankar din bil med fel bensin. Vad händer då? Jo, den stannar. Och egentligen så är det ju faktiskt så med vår kropp också, att fyller vi den med fel bensin så kommer vi inte att må så bra. Oerhört viktigt för mig att äta bra råvaror, äta det som kroppen behöver, äta det som kroppen är gjord för att ta hand om. Och att skippa det där som faktiskt kroppen inte behöver. Så varför ska du göra det här? Ja, det är en investering i dig själv. Absolut. Att få känna sig stark och frisk och energifylld och kanske ha gått från en situation där man inte känner sig så pigg och stark. Det är faktiskt helt underbart.